skriva ner. Ja, då får jag ta över hand då. Telefonen ringer. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Ja. Körskolan ringer, sen ringer det på dörren och sen så ringer mormor. Ja. Vi ska nog få börja snart. Är allting bra? Nej. Jag vill släppa dig. Ja. Ja, tack. Sådär. Perfekt. Duktig, Mike. Oj. Ja. Nu får gå. Ja. Inga snor i näsan som hänger ut. Ja, det var det. Nej. Det är nu idén har fötts. Det är nu triathlon börjar. Jag ser en sjö. Kasta mig i. Simma fort som fan. Upp igen. Upp på cykeln och trampa. Hallå. Jag tycker att jag ser hur du skakar i bakgrunden. Nu ska jag berätta en historia. Men hur fan pratar man med min barn? Vänta. Ska vi se om man kan lyckas med det. Nej, det är svårt att göra. Ja. Då sträcker jag bara under och så sätter en punkt. Kolla pennan i början. Ja, och det var min historia.